Hallå allihopa. Som ni kanske har märkt så finns jag inte på den här kanalen längre. Utan jag finns på två andra som jag kommer att lägga några länkar till så att ni hittar dit. Jag sysslar alltså med kritiska samhällsanalyser. Jag gör flera inslag per dag. Normalt sett åtminstone 12-13 stycken per vecka. Beroende på hur mycket tid jag har över. Anledningen till att jag lämnade den här plattformen är solklar. De går inte att ha som samarbetspartner när man levererar miljontals tittare till dem. Så skiter de fullständigt i att ge dig en krona för det. Det är det ena. Det andra är att de tycker att det är vissa saker är förbjudna att säga. Och när man säger det i alla fall, då får man uppladdningsförbud eller en så kallad strike. Och i mitt fall fick jag även hela mitt Google-konto kapat. Men det kan ha varit någon utomstående, inte Google själva. Det vet jag inte, jag har inte kunskaper att ta reda på det. Men uppmaningen är i alla fall, om ni är intresserade av mina korta samhällsanalyser, ungefär 5-7 minuter i taget, så följer ni länkarna här nere. Både på, jag lägger samma saker på Rumble som på Swebtube. Och swebtube.se och jag heter Håkan Bergmark om ni har missat det. Det var allt jag hade att säga. Eventuellt kommer en sån här på till på den här kanalen, men det är inte speciellt troligt. Ha det bra, hej!